En längre tid så blir man varse hur märkligt det är hur musik reser runt klotet sådär. Man spelar in en låt och så hamnar det på nätet någonstans och sen så får man något mail från Japan eller Thailand eller Australien från någon tjoppe som sitter och lyssnar på det man har gjort. Och det är sådär otroligt mindblowing och lite på något sätt trösterikt också när man lever i en värld som blir allt kallare för varje år. Och mannen som ska komma upp och spela med mig här om en stund, vi hittade varandra på det mest besynliga sätt, som är ett ytterligare bevis för hur märkligt det kan vara med musik. Jag fick ett mejl en dag för ungefär 1,5 år sedan nere från Rimforsa, som kanske inte säger er ett dugg, men det är en liten ort utanför Linköping där jag bor. En man beskrev att han hade precis flyttat tillbaka till Sverige efter att ha bott i USA större delen av sitt liv och i Los Angeles. Med varma applåder. Precis. Jag tänkte börja med en låt som heter Mer Gomme Blues. Och den handlar om att man ska akta sig för gifta kvinnor. Och det är ju någon som någon annan man själv är gift med. Och jag brukar säga att det vid ett tillfälle när jag spelade så var det en man som sa att man bör akta sig för dem man är gift med också. Om du vill silla. Vi är ute på en turné som började igår i Linköping. Min grannstad som jag måste erkänna att jag tycker lite mer om än min hemstad.